Alliansen har ju nyligt också presenterat ett förslag för att knäcka gängkriminaliteten. Vad skiljer er från dem? Den stora skillnaden är att vi har ju pengar till detta. Vi kommer alltid att kunna sätta av mer pengar än vad Alliansen kommer att göra. Därför att vi lovar inte samtidigt jättestora skattesänkningar. Moderaterna har i varje budget haft högre satsningar på polisen och hela rättssystemet än den här regeringen. Och det kommer vi också att gå till val på. Men det som saknas nu, det... Och där försvann han. Den uppmärksamma...